Först ut ikväll är 29-årige André Sim från Knivsta. Judokillen som gått över till parkour. Han har fingerstyrka och tuffhet från judon kombinerat med sin explosivitet och balans från parkouren. Han dominerade ju i semin och hade överlägset bästa tid. Ringarna, det gick lättare än förväntat. Tyckte de var lite överskattade. Det var bara att glida på, tyckte jag. Jag får inte bli för kaxig, men jag tror att jag kan gå hela vägen. Då ska vi se. Blir André Sim den första att göra Alexander Mars sällskap i Stage 2? Ja, jag tror faktiskt det. Han tyckte ringarna var lätta. Ja, lätta fötter har han i alla fall, André Sim. Det har regnat en del under kvällen, Mårten. Ja, det är svåra yttre förutsättningar. Kylan gör kroppen helt stel och fukten i banan gör det också halt. Ja, man kan se att han... Oh, där höll han på att göra en målbergare rätt ner i poolen. Ja, häng nätet nu. Ska vi se, det gäller att få ett bra avstamp. Ja, det där är inga problem. Snyggt. Det ser stabilt ut för parkourinstruktören André Sim som nu ångar på mot stage 2, hoppas vi. Ja, låser fötterna bra, går ut på sidan. Det här är ju också de bästa av de bästa vi får se här, så att det där ska väl inte vara några problem egentligen. Nej, spindelgången nu. Nu måste man alltså hoppa in och ta spjärn. Det här är ju ett helt annat hinder nu. Särskilt med regnet och fukten i luften. Vi har placerat ett tak ovanpå spindelgången, men fukten kommer ju givetvis in ändå. Här måste man trycka hårt. Ja, det är mycket tuffare nu. Det ser väldigt bra ut här nu. Avrunda med lite judorull. Fram mot väggen, 4 meter drygt. Rätt upp. Det har inte varit något problem tidigare för André. Ja, så där ska man göra väggen. Det är en härlig teknik. Härlig teknik. Ska vi se laxtrappan då. Och här måste man alltså upp till 5:e etagen nu för att kunna ställa om till hängbron. Ja, ja. Kolla koncentrationen här. Han ber en stilla bön, tror jag. Jimmy, styrka och mod. Han hänger länge, Mårten. Ja, varje sekund du hänger i armarna tar korken. Man måste börja jobba direkt. Där. 4:e. Ska han ställa om till första delen av hängbron. Det gäller att skapa lite momentum. Där har han det. Bra, bra, bra. Och nu är det full fart. Och det här är den fruktansvärt svåra manövern. Han ska över till del 2 här. Och notera, den hänger bara i 2 kedjor. Mycket mer instabil. Det gäller en perfekt balans. Oj, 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 oj. Åh, nej! Jag tror inte mina ögon. Storfavoriten är borta. Ja, han hamnade snett. Han försökte kompensera och plattan bara stack. Men han var ju klar, han var ju över. Ja, så synd. Han gör jättefina omställningar först från laxtrappan till hängbron. Åh, det ser ju så snyggt ut. Och sen andra delen, där hamnar han i obalans. Och då är det som att någon drar bort mattan under fötterna på honom. Vi ser här. Poff. Han är så nära. Ja. Åh, André. Jag trodde du hade det där. Ja, det trodde jag med. Det såg ut som att du hade jättebra grepp. Ja, jag trodde det. Jag måste väl komma åt lite för mycket med ena handen. André Sim vandrar ut ur Ninja Warrior för den här gången.